Höstträff 2019 startar officiellt imorgon och icke idag som den här filmen görs, eller det här klippet görs. Men ett par av oss, jag tror kanske upp mot 5-6 bilar drar det i alla fall iväg dagen för, det vill säga som är en torsdag. Några är redan på plats, som exempelvis Max från Finland, han har redan ankommit lägret. Jag och några fler måste ju då jobba, så att vi kommer oss inte iväg för en tidigare på eftermiddagen och kvällen. Just nu så har jag packat färdigt min bil. Jag väntar egentligen bara på två deltagare, och det är min fru och min son. En av dem i alla fall. Och sen så bär det iväg upp mot Ringeby, som är dagens camp. Vädret ska vara lite växlande. Det är fara för nederbörd i form av både regn, snö, sludd och diverse annat säkert. Så vi får se. Jag har ju som sagt nya däck på bilen. Och det ska bli spännande att se hur de är på lite växlande före. Så att jag har hoppat bort ifrån Nokian och så har jag gått över på BF Goodrich All Terrain KM3. De här är inte sajpade ännu, så att det kan vara att det blir lite halt, heter det på svenska. Det är svårt det där med det två olika språk involverade, norska och svenska. Ni får bara ha överseende med det. Så, men nu är det nog pratat, häng med så blir det en kanonfin resa. Cirka kvart över 10 i går. Och då var det för mörkt för att filma vare sig inkörningen till camp eller när vi riggade camp. I tätt snödrev också. Det började snöra på vägen upp ifrån Ringeby. Ungefär på 1000 meter höjd. Och sen höll det väl i. De flesta hade gått och lagt sig när vi ankom. Det var några som höll upp en liten stund. Så vi kröp så småningom ner i sovsäckarna för att ta den här goda nattens sömn. Och den har varit god. Jag har snöat och regnat om vartannat genom natten också. Temperaturen har väl legat runt en minus en grad kanske. Någonstans runt omkring där. Och intervjun till mig själv nu, den gör vi här för att det blåser för mycket ute. Vi har inte hört någonting överhuvudtaget. Så nu ska vi riva camp, så ska vi vidare mot Ringeby och så upp mot Dovre där den officiella träffen startar klockan 4 idag. Och så får vi se vad vi gör efter det. Men nu är det lite frukost, kaffe och så ska vi köra på. Det är ju krisen. Ja, och så händer det med stora vagnen. Pappa! Ja. Nej, du har just fått choklad. Ja. Så är det. Ja. Nej, jag tror att det är lite tidigt tror jag.
rätt sätt, men ändå så är det ju sent. Helt majestätisk vy i bakgrunden. Vi har stuckit iväg lite före alla andra ifrån camp för att jag ville stoppa och både filma och fotografera en god del. Så vi har redan stoppat massa och knipsat iväg så bara håller. Men det är en fantastisk fin natur. Jag har varit här uppe förut i och för sig så att jag är liksom inte helt lamslagen av utsikten och det vackra, men det slår en oavsett. Idag som ni ser så är det ju väldigt lågt molntäcke så att det sveper precis över fjälltopparna. Det är otroligt tufft. Nu vet inte jag hur mycket ni hör mig för att det är lite si och så med den här GoPro och vind och den typen av brus. Men vi gör ett försök i alla fall så får vi se. Resten av gänget, de kommer väl så småningom när de har packat ihop. För vi har som sagt ingen stress för att vi ska inte vara på Dovre för klockan 4 idag. Så att det är god tid. Men nu ska jag ta lite bilder. Matbutiken i Ringeby, bunkrar lite mat, ska inom pulsemaker lokalt och hämta upp kött för middagen som ska serveras lördag. Så efter det så ska vi köra vidare upp mot Dovre där vi möter upp de andra som sagt. Så, då har vi färdig med lunch, ett plats som heter Hundorp. Egentligen bara en tågstation. Så har vi käkat lunch och så har vi varit ner lite grann vid älven och tagit en titt där. Så nu ska vi köra vidare upp mot Dovre. Och för att se om vi kör E6an eller om vi kör mindre vägar dit upp eventuellt. Det blir spännande i årsätt. We'll be right back.
people, we're there. På en sån här fin svängelska. Här var det faktiskt hela två jeepar. Hur gick det till? Det ska ju bara vara en jeep. Nu är vi tre jeepar. Det är så trevligt. Det är alltid trevligt med jeep. Även om vi inte är märkesavhängiga på det här forumet. Så är det ju oavsett trevligt att se någon liknande. För jag tröttnas bak här. Unnskyld för det vad då? Det är Ingvar som leder den. Och i och med att det blåser något så grönjävligt så vet Ingvar om ett grustag. Dit är det cirka 3 timmar, underkant 3 timmar att hoppa. Det ligger, vi ska över fjället i Folldal, så från Folldal någonstans till detta grustaget. Där är vi skyddade av vinden, för det är inget kul att vara på tur och så sitter alla och furtrar inne i sin egen bil. Det blir för dumt. Men på väg till detta grustaget, om vi ser någonting som vi menar att här får vi plats alla bilarna, här kan vi elda försvarligt i den biten, då klipper vi det. Så slipper vi sitta köra så himla länge då. Men vi måste ändå avverka lite kilometer, för att rosinen i pölsan då, det är ju att försöka ta sig upp i Tronfjell imorgon. Men där uppe är det full vinter, fick jag en bild som visade. Så det vill säga den turen dit upp och ner igen, den kan ta jävligt lång tid. Och jag ska servera middag 8 imorgon, så ja, det är där vi är liksom. Med det sagt, frågor så långt? Nej. Klockan 7 då, cirka 7:30 säger vi, är vi i kamp. Kanske. Vi har, alla har ved och Ingvar har tillgång till mer ved imorgon, hvis vi tränger att fylla på, inte sant? Det var väldigt bra. Ja. Vi fick upp det extra säkert också. Ja, ja. Nej, men vad bra. Ingvar kör först. Jag kör efter Ingvar, så får vi ha någon med bra radio i kön. Ja, jag kan ta sist. Du kan ta kön, ja. Händer någonting, tappar ni gubbarna bakom så... framför blir det väl. Mister kontakten med bilen framför, så ropa på radion då, så vi hinner slå halt innan det tar för lång tid att komma ikapp. Är det något annat eller? Har alla VHF i bilen förresten? CB. Då ser vi. Jag har en extra VHF handhållen. Bra, då har alla VHF i bilen. Jag är ledsen, jag kommer inte på något mer. Nu får ni fan fråga mig om det är någonting ni undrar över. Tempo är bra. Nej, alltså hyggligt tempo. Nej, men vadå? 50-60 på gruset liksom. Alltså, det ska vara försvarligt. Och så är vi ju här för att se lite grejer också. Ja, tänker jag. Så 50-60, ja fan, vi har ju två hängare med oss också. Men de 50-60 är ingen konstighet i det målet just. Nej. Nej, men vad bra. Max bromsljus funkar inte heller. Nej, kan jag vara bra för bilen som ligger bakom honom. Jag kanske omringar det på ett annat. Ska vi bara sätta oss i bilarna och så rullar vi, eller? Ingvar först, så jag, och så får ni ta det i den turen. All right, då kör vi. Okay. Är det någon liv här?
nedförsbacken här också. Så vad har du till längre tror jag? Ja, det suger. Vi tar den här utsikten. Wow, se på den här utsikten. Ja. Alvdal gruvor, jag vet inte riktigt vad vi gör här, men det blir nog riktigt trevligt. Och en ekorre över vägen också. Ja, Maria gör ju fortfarande en knallbra jobb bak ratten. Kör som en äkta biltjuv. Nej då, det går så fint så. Kan jag få koncentrera mig om att filma och ta bilder för en gångs skull. Inte för att jag inte gör det annars, men det är roligt att kunna ta extra mycket bilder en gång inemellan när man har möjlighet till att göra det. Men nu är vi alltså framme i Alvdal gruvor. Jättespännande. Trevligt. Jag tror nästan vi måste upp på var sida om polisbilen, ja. Try not to hit the police car, baby. Ska vi se på det här sådana dörrar. Wow, se på den utsikten här, vet du. Här är i min hatt. Det är inte dumt, du. Skiljer det lite ut på den röda bilen? Ja, den röda bilen, den syns gott på det här. Ja. Här riktar den. Det är inte fel, det är inte fel. Det är dag kontorchef Olin, som heldigvis var tillgänglig och köpte. Så hver morgen, fra soverommet, så ser jeg på disse toppene her, som er da 4000 meter stopper. Fra venstre, den som stikker høyest opp, og står litt på seg selv, som er høygrodden, og så har du midtgroddene, som er et lite hakk i mellom her. Höjdmeter i alla fall. Vi passerar just nu 988 meter över havet enligt våran GPS. Fruen kör fortfarande, gör en glimrande fin jobb. Medan jag gör en förhoppningsvis OK jobb som fotograf. Så att, men naturen är ju helt fantastisk. Det är otroligt vackert och fint idag och solen står fortfarande ganska högt över fjälltopparna. Så att vi ska se, jag har ingen aning om var kampen är. Absolut ingen aning. Vi är tvungna att göra lite ändringar för att det var låst för mycket tidigare. Så att nu är vi på väg till en ny plats så vi får se lite grann var vi hamnar någonstans. Jag kommer lite nära nog så för att jag ska få ta några bilder av bilden. Ja, det är motat. Det går helt fint det, tror jag. Spärre för dig. Nej, jag kan inte se.
Vilken natur alltså. Det är ju helt hysteriskt fint här. Oj, oj, oj. Vackert. Vi är uppe på cirka 1195 höjdmeter över havet i Folldal stadsallmänning heter det väl. Sån cirka. Vi ska inte slå camp här, men vi ska köra igenom i alla fall. Får vi se, men det är en fantastisk fin utsikt. Otroligt slående landskap. Under andra omständigheter, där vinden hade kanske varit lite mer behaglig, så hade det nog gått då fint att campa här uppe givetvis, men inte... Det blir inte trevligt och det är ingen poäng på en träff och en resa som det här att gå och lägga sig klockan 7 i respektive tält för att det blåser så himla. Så vi rullar på över den här höjden och så ska vi nog vidare ner i nästa dal och där ska vi nog försöka hitta en kamp som vi ska vara på. Tämligen högt upp. Vi har ju träd då i och för sig så att vi är liksom inte helt över trädgränsen. Där, nu fick jag riktig vitbalans. Jag vet inte vad bilen är, vad den kommer att hålla på med. Det är egentligen en fantastisk solnedgång som vi nu då får se när vitbalansen blev helt riktigt på filmen. Vi har parkerat i ett grustag och orsaken till det är bara för att som sagt det blåste då så in i granskogen. Så vi hade en par reservcamps längre ner. Men vi hittade en flott plats här som är förhållandevis god miljö. Så nu är det middag för de allra flesta. Och så ska vi ha en lägereld där i bakgrunden. Som ni ser bak mig där. Det är det som är tanken. Och så ska vi egentligen bara folk få lov till att äta. Vi håller på med en amerikansk köttgryta. Det låter väldigt fancy men det är inte det. Det är en vanlig sån toropåse. Så det är inte något speciellt våldsamt hoppsan. Så resten av kvällen går vi till att ha lite mysigt, tänker jag. Ja, exakt. Du filmar det, ikke sant? Absolut. Ja. Ja, det är det. Är alla klara att äta lunch runt 11 eller någonting? Är vi där igen? Ja, som cirka. Funkar det? Ja. Ja, en timme till lunch har vi det eller? Timme. Soppa då. Ja, en timme. Jag tänker vi försöker klara av lunch på en timme då. Ja. Och så blir det ju då någon form av köttgryta till gemensam middag då. Och eftersom vi har haft lite folk som har lämnat oss så det är mer än något till alla. Det är bara att lägga in. Den hoppas jag kan servera klockan 8. Men det kanske blir tidigare också beroende på när vi är i kamp. Lite sushi till förrätt. Ja, men vi får se på det då. Vi får på det. Eller? Nej. ja,
Vi bara rullar väl, jag vet inte, är det någon som har något spörsmål eller må göra något eller har alla soppa i bilarna eller? Diesel, bensin, batteri. Ja, så bra. Var kan vi fylla på det någonstans? De har ju uppe på Lillehammer. Eller vi fyller i Alvdal när vi har kört den första sträckan för Tronfjell. Ja. Där kan vi fylla. Ja. Ja, men då så. Eriksson, har du något? Nej. Nej. Vi har en säck kvar. Där vi är. Vem har plats till den? Jag har gjort mitt yttersta för att slippa ha någon mer vikt bak sen jag skrapar i en skärmkant. Så jag... Är det någon som kan anmäla sig till jobb? Hoppa gärna över den. Tack. Ingvar. Bra. Ingvar först, jag efter honom, Eriksson tar kön. Mm. Bra. Och så är vi en bil mindre. God morgon. Lördag. Och vi har precis lämnat camp. Och färdas vidare genom den här fantastiska dalen. Sitter fortfarande i passagerarsätet, helt frivilligt, så att jag kan fortsätta fotografera idag. Maria gör säkert en lika god jobb idag som igår. Så det är strålande väder, lite lätta moln, men annars är det blå himmel och varmt, förhållandevis varmt, och det tror jag det var i natt också, eller så var det sovsäckarna som gjorde det, men det kändes som det var väldigt varmt, varmare än tidigare i alla fall. Så nu är vi på väg mot Folldalen någonstans, tänker jag. Vi ska upp på en fin topp. Det borde jag egentligen då veta vad den heter också, men det gör jag inte. Men det finner vi ut av lite senare. Nu ser det väl ut så för någon photo-ting, maybe. Och utsikten är ju inte dum, så det passar ju helt perfekt. Jame. Alltså det är markant att det är helt fantastiskt vackert land alltså. Helt otroligt fint.
det var lite trevligt att få lite kreativ körning, inte bara fina grusvägar och asfalt. Kanske skulle jag tappat ut lite mera luft, men rulla lite hårt. Hello driver. Hello. Gå bla. Lunchen avklarad. Enkelt, spartanskt, men förhållandevis gott trots allt. Så nu har vi satt kursen vidare mot platsen. Vi ska upp på den här fjälltoppen, den här tron. Tror jag bara heter som TRU. Den var inte snöklädd i alla fall nu när vi såg på den från lunchcamp. Så att, men det är en hög topp. Ska vi se om vi hittar på kartan här. Vad har vi den? 1665 höjdmeter om man nu kommer hela vägen upp på toppen, vilket vi tar ju sikte på att göra. Så att det ser jag fram emot. Det blir himla roligt. Kort stopp i Alvdalen, sån cirka, på bensinstation för vi ska upp på den toppen som man är lite grann bakväg. Så här är egentligen bara fjolar vi lite bensin. Några parkerar sina släpkärrar och husvagnar för att slippa dra dem upp och ner det fjället som är på över 1600 meters höjd. Så att sticker vi iväg snart, vi ser. Det kommer mest troligtvis bli jädrigt bra utsikt där uppifrån. Så jag gläder mig stort. Känner du att den drar ju ganska fint ner på motorbromsningen då? Mm. Så då funkar det helt fint.
Camp. En liten plats utanför Alvdalen. Ligger precis vid stora vägen, vilket ni troligtvis hör. Men i tillägg så har vi älven Glomma är bakom oss. Och själva platsen i sig är förhållandevis fin och faktiskt välfungerande, måste jag säga. Vi har fått plats med alla bilarna här. Vi har också fått besök av en stycke italiensk overlandare som pratade tyska. Jag fick inte riktigt ihop det där. Han körde en italiensk registrerad bil men pratade tyska. Men å andra sidan så är jag ju en svensk i Norge och kör med en norsk registrerad bil, så jag vet inte om det är så komplicerat egentligen. Det är en stund kvar tills den obligatoriska inkluderade middagen är på plats. Så, men det tar en liten tid, så att vi håller på att koka makaroner och så blir det lite köttbullar under tiden som vi väntar på middagen. Idag har körningen varit helt fantastisk. Det finns inte ord. Alltså jag som sagt är ju inflyttad till det här landet, men jag har bott här i över 22 år blir det väl nu, och jag slås fortfarande av skönheten i det själva landet. Det är något speciellt. Det är så otroligt kuperat och varierat att det är något nytt varje gång man är ute och kör när man kommer en bit utanför. Så jag tror med handen på hjärtat att jag kan säga att alla har haft en fantastisk upplevelse idag. Även de som kommer från andra eventuella länder. Nu har vi i och för sig inte så himla mycket. Vi har egentligen bara norrmännen och en styck finne ifrån i form av Max. Resten är väl egentligen norska bilar. Lite ovanligt, för vi brukar ju vara ganska många svenskregistrerade bilar. Men just den här resan här nu så är vi faktiskt bara norskregistrerade bilar. Med undantag av Max. Och det är inget undantag. Max är en fantastisk duktig kille och trevlig inte minst. Och har rest då hela vägen ifrån Finland för att vara med på Overlanding i Norge på höstresa. Det står det varmt och stor respekt av. Så nu händer inte så mycket mer idag. Alla har fått upp sina tält. Jon ska börja laga middag om ett par timmar. Och så kommer vi bara ha det jättetrevligt fram tills då. Men så är det där oftast när det är återdratt Nej, jag tycker vi tar det lugnt. Jag lutar fram köttet och kamperar det. Det är okej. Det är inget problem. Nej, nej. Ser du det? De synker på Libri och... Nej, Det är ingen som helt vet vad koliverna kom in, men de sjunker i alla fall, det har vi konstaterat. Allt var riktigt. Ja, det var dysvärdir på 0,5. Ja, ja. Så hela hängen. Så bra, så bra. Väldigt, väldigt bra. Söndag, sista dagen på en fantastisk och äventyrlig höstresa. Helt underbar natur,
Fantastiskt fina deltagare och kanonväder, som man kan se. Finns det ingenting att klaga på överhuvudtaget, annat än att man alltid kan vara ute längre, men det är inte så praktiskt genomförbart alla gånger. Men det kommer fler turer, helt garanterat. Det området som vi har kört på i Norge, det kommer vi garanterat komma tillbaka och undersöka mer, för här finns det mycket fina grusvägar att ta av. Riktigt nog, det kostar en par kronor att köra på dem, men det är det stundtals väl värt faktiskt. Så är det bara, det är inte mycket annat än att gilla läget. Nu har några deltagare redan åkt hem, de som ska på jobb tidigt i morgon. Och resterande ska vi köra lite olika vägar hem, beroende på var man bor. Vi ska köra via Rena och Elverum och sen neråt tills vi kommer hem. Så det med detta så är det slut på årets vackraste äventyr, och det har det faktiskt varit utan tvivel. Tills nästa gång.